ute på åkermarken idag och håller på med lite kantröjning. Försöka få bort lite det här som hänger ut. Ja, jag kommer. Ja, jag kommer snart. Håller på att ska röja lite, som sagt så. Längs kanten här. Och med är det både Ellen och Noel. Ellen är väl lite purken kanske, jag vet inte. Men det brukar bli bättre efter en stund. Det här med att vara ute är inte alltid så populärt. Men Noel han verkar då väldigt sugen på uppgiften. Katten är med. Jag brukar följa med när han ser chansen. Tyckte det var kul då. Få umgås lite. Som sagt, vi har åkerradialen som vi ska röja, eller röja som sommartid slås. Men i och med att vi kör och slår även som kanten här, så är det risk att man ja, risk på trakten och sånt där. Här är ju lite spår också. Harar. Hare. Brukar vara lite rådjurspår och sånt där. Brukar gilla att vara här inne. Man har väl som en passage att gå igenom här kanske. Sett en älg här någon gång. Sen brukar det vara, jag vet inte, ja, rådjur också. Men sen brukar de väl kanske vilja, kanske finns någonting att äta där inne, jag vet inte. Om inte annat är det lite... lite skydd i alla fall. Och det är det här då. Vi håller på med gammal hederligt sätt. Kör vi bara med yxa och en såg. Den här fiskars såg som är väldigt smidig. Visst den där lätt att använda, Noel? Ja. Ja. Och den där, den, och den, de andra sågarna och de andra. Här, men de är svåra. Är de svåra? Ja. Och det här, den är lätt. De kan såga. Det här. Ja. De andra, de var sist. Ja. Ja, nu ska vi fortsätta röja undan här lite grann för att se. Så att det blir lite lättare för trakterna att komma nära och slå kanten.